har egentligen inte pysslat med bilar överhuvudtaget förut, så att jag är väldigt ödmjuk inför det här. Flyttade till lägenhet, fick för lite att göra, så att då hamnade man tillbaka här och så var det första bilen som stod i ladan som fick komma ner i garaget. Vi har hållit på i 4 år. Plåtjobbet kan ha varit i 2,5 till 3 år, men det är väl lätt över 100-110 meter bara svetsfog. Det är ett par timmar. Det här är ju lite av ett drömprojekt, ett långtidsdrömprojekt för mig. Jag vill inte sätta någon tid på när han ska vara klar eller så, utan jag och bilen gör det här tillsammans. Och så får vi se var det slutar. Hallå, hallå! Hallå! Hur är läget? Det är bra, tack. Vilket härligt ställe det här var. Ja, det är vårat ställe. Det är här vi har hållit på att pyssla. Det är jag och så är det 3 söner som håller på att bygga lite bilar. Fördriv lite tid med det vi tycker är roligt. Jag som startade och drog igång det här med bilbyggandet i garaget. Det gick ju jättebra så länge jag var själv i garaget. Nu är vi ju 3, vi ska upp till 4 som skruvar och bygger bilar, så att nu är vi för trångbodda, så att nu ska vi byta garage. Det går bra så länge vi alla är i samma byggfas, men när vi börjar vara i olika byggfaser då kan vi inte jobba så här trångt. Det här är en Cadillac 55 Custom. Börjar sitt liv här som en otroligt rostig och dålig bil. Det här fotot är annonsbilden jag köpte han på. Det är ju när han hade kommit hem fortfarande orörd, ingenting gjort, en helt original 55. Egentligen var allt nedersta 15 centimetrarna, det var bara rost på den. Så att vi började med att göra en taksänkning och sen har vi lagat lite rost och så har vi fortsatt att byggt om. Under, ja det är väl 5 aktiva år ungefär jag har hållit på med den. Men det kom nya idéer hela tiden, så att bilen utvecklas ständigt under byggfas. Det ska vara otydligt vad det är för bil. Jag har medvetet suddat bort mycket Cadillac-detaljer för att det ska bli ett litet frågetecken vad det är. Front är förlängd och ombyggt, bakända förlängt och ombyggt, ändrat sidopressningar, hjulhus är ombyggda, andra framlysen, baklysen, andra kofångare. Allting är egentligen gjort på. Allt som går att göra egentligen. Jag brukar säga att jag tar bort det som är fult och så sätter jag dit det jag tycker är snyggt istället. Och sen då får det bli som det blir. Nej, men mycket idéer, det kom ju eftersom. Jag bygger aldrig att jag har en färdig planering före. Utan jag börjar någonstans och så får bilen liksom utvecklas under byggets gång. När jag har gjort en sak, ja men då ser man att man måste ändra på någonting annat. Som ger då eftersom grejer. Sådana här grejer, bygga om dörrsidor och i original så är inte pressningen här hela vägen, utan det är små grejer, sådana där idéer som kom eftersom. Jag gillar ju inte Cadillac-brädan, så att det vart ganska tidigt något annat skulle in. Och då hittade jag en 56 Plymouth-bräda som jag satte i den, och den är då ombyggd helt sen, så det är egentligen bara själva stommen på brädan kvar. Dörrarna är förlängda för att gå över tröskeln. Egentligen ska den här bilen ha en full tröskel. Det är ombyggt för att den ska se lägre ut. Det är då ett Bosse Hansson chassi. Nu är det ju ingenting man kommer att se, men hålborrningen stämmer genom hela bilen. Så när bilen är ihopsatt så kan du titta rakt genom ramen på. Det stämmer i mitten, skenorna och bortre tröskel. Så att det blir luftfjädrat runt om. Och nu har han ju en ordentlig kick-up fram och bak, så att den här kommer man ju kunna lägga på chassit när man vill. Motorn är en International 7,3 liters diesel som ska få dubbelturbo. Dels är den väldigt stor bil, så jag kan inte sätta i en vilken liten motor som helst för att det ska passa i motorutrymmet. Och lite grann var ju när den här kom rullandes på någon träff och folk säger att ja, men nu han poppar huvudet, vi går och ser vad det är för bil. Då sitter en 7,3 liters diesel dubbelturbo i den. Jag tyckte det är roligt. Det är en 142 från 68.
Har egentligen inte pysslat med bilar överhuvudtaget förut så att jag är väldigt ödmjuk inför det här. Flyttade till lägenhet, fick för lite att göra så att då hamnade man tillbaka här och så vart det första bilen som stod i ladan som fick komma ner i garaget. Jag visste då inte vad jag gav mig in på utan den här var kanske för dålig för att rädda egentligen. Men när man rastlös har mycket timmar så då, och kunskapen finns ju i huset så det är bara att suga i. Det visste vi egentligen inte när vi började. När man började läsa chassinummer på den här bilen och kolla upp vad det egentligen var för någonting så visade det sig att den här, det är en 68 som sagt, men den är stämplad 019 svart, solid svart. Det var en färg som fanns i fabriken under den tiden, men vad vi vet i alla fall, och vi har pratat med lite annat folk också, så fanns inte 68 att välja på ur katalogen på 142orna. Så det är en lite rolig detalj. Vi hade upp ett deal där vi trodde att det kanske hade gått som en myndighetsbil eller någonting. Men då har vi stött på lokaltidningen 1974 har fotat den här bilen bredvid en Saab polisbil. Och då var den i alla fall ostrajpad och ser väldigt civil ut så att den gåtan har vi inte knäckt än. Sen kanske det gjordes väl garanterat undantag där det fanns andra bilar vid Volvo sortiment under den tiden som var svart så att någon kanske har pytsat in en extra slant för att få en svart. Men det är en rolig detalj. Så här är vi i dagsläget. Den här har som sagt varit väldigt rostig. Golvet är bytt det mesta. Det är blandat både ekonomiplåt och handknackat. Baljerna är bytta båda sidor. Det är svetsat mycket kring tanken. Hjulhusen är i princip nya båda sidor. Och så de vanliga skärmkanter, det är skärminfästningar, tvärbalkar. Det är bytt egentligen golvhalvor båda sidor. Så de här är handknackade. Finns tyvärr inte att köpa. Nya trösklar. Det är svetsat en del i motorrum. Den här bilen har varit ner plåtren 100% in och utvändigt. Den är väldigt ärlig som den står utan den är grundad och så underredet nu lackat och så ligger det Raptor stenskottsskydd. Så vi får väl se om samvetet stoppar en där eller om man ska gnugga på något gammaldags stenskottsskydd. Men det vore trevligt att kunna åka så här. Karossen är epoxygrundad som man står. Lösdelar är egentligen klart. De står grundade de också. Förutom rosten så är den i princip spikrak. Hädan efter blir det, jag ska gå vidare och lägga slipgrund på den. Får börja spackla lite grann och så har jag som plan att få göra axlarna under tiden. När man blir less på dammet så kan man måla axlar och göra klart sånt. Det enda som egentligen blir någon större förändring, det blir en vässad B20 i den. Det här är väl en B18-bil egentligen. Den står färdig så den ska egentligen bara i. Janne Rönnqvist i Piteå som har byggt den. Det är nog många som känner igen. Så den 2,1 liters B20 med Weber 48, dubbla Weber 48. Det är mycket sån här dåtids-lullull. Så det är ju den trimningen som fanns då. Det sitter en S-kam i den. Steg 3 topp. Så vi får se hur han beter sig på gatan, om han måste byta kam eller hur han börjar te sig. Men det ska bli jätteroligt. Det här är min epa som spårar ur. Nej, men det är en Duett Custom, i grunden en 63 som vi börjar med en torpedplåt, halvram och så 2 halva dörrstolpar. Planen var ju att jag skulle ha den då jag fyllde 15 och tog AM-körkort. Men då sa farsan att du får min roddmotor ifall vi stryker det och bygger en fränrodd av den istället. Och så blev det så att nu sitter en Cheva 350 i på 5,7 liter. 240 bakaxel från en Volvo med 740 coils och en ihopbyggd framvagn som vi har pysslat ihop själv med 740 coils fram också. Planen är väl att ha en kul glidare som är lika pigg som han låter. Nej, men planen sen blir att få ner den i
andra garaget som vi har, gå igenom motorn, få dit någon vassare kam och andra toppar. Det mesta plåtjobbet på den är ändå färdigt. Det har blivit många timmar svetsa och ännu fler timmar då man har spacklat och försökt få det bra. Mycket har du svetsa då? Vi har hållit på i 4 år. Plåtjobbet kan ha varit i 2,5 till 3 år, men det är väl lätt över 100-110 meter bara svetsfog. Det är ett par timmar. Nej, man har fått lära sig mycket i den här bilen. Jag började ju när jag var 14 och så fyllde jag 19 i år, så att det har ju gått ett par timmar. När vi började bygga den här så var idén att vi skulle ta lite influenser från 50-tals amerikanska pickupper. Hörnfönstren här är ju en flört med dem. Vi bestämde oss att även att Chevrolet, där de har texten i bakluckan, tycker vi är fränt. Så vi använde deras typsnitt och så har vi då knackat in duett på den här då istället. Bara en sån där rolig detalj. Sen fronten på den är byggd i 4 olika versioner tror jag. Jag provar flera olika idéer innan jag hittar någonting som passar. Och det utseende han har idag, det är det han ska ha kvar. Det är lite Studebaker-influerat. Mycket hemmaknackat. Bakväggen här, det är en PV-dörr som vi har byggt om som har blivit liksidig så vi kan ha kvar rutan i den. Då blir det helruta som går att köra upp och ner. Dörrarna på han är duett nederdel, PV överdel. Själva botten på dörren den är ombyggd och sen när vi började svetsa ihop karossen då visade sig att dörrarna stämde inte i rundning. Så det har vi gjort om då så att nu stämmer det. Och när vill du ha den här klar då? Det är oklart. Igår. Jo, exakt. Ja, helst när jag var 15. Så är det ju. Nej, men göra klart de andra byggena man har först. Har du fler byggen? Jo, så är det ju. Jo, man måste ju ha något att göra. Det är då en Volvo 245 från 1988 med en 3 liters Merca diesel i från 1976. Det är de tidigare OM 617. Planen är att få en lägre dit med hemmabyggt insug, hemmabyggt grenrör, storturbo och intercooler. Det blir nästa steg och svetsa ihop grenröret själv. Det är inte så lätt när man aldrig har gjort det förut. Nej, men planen är ju inte att ha ett effektmonster för då handlar man inte en Merca diesel från 76. Utan det blir lite mer budget och få lära sig framför allt. Ja, men som den här motorn, det är ju den första motorn som jag har helrenoverat och gjort allt själv. Jag hoppas väl på ungefär 200-250 hästar. Men då måste man ju ladda allt vad de orkar också. Så det blir väl ungefär 2 bar rakt in i insuget. Och så blir det en 8 mm dieselmaken pump på den. Så det blir säkert kul. Nej, men det blir på med en ny front. Det är lite pyssel för att 88ans front är ju inte i närheten likadan som den tidigare 75an med runda lyktor. Så det blir nya skärmar, ja, ny huv och så blir det hela frontpartiet nytt. 88 då måste man ju kapa upp torpedplåten också och svetsa in i för annars stämde inte med huven. Så det är lite extra pyssel som är lite halvkul. Det blir att matta av hela bilen sen och så får brorsan min lacka om bilen. Hoppas på att det blir bra. Jag gissar det här blir som ett testobjekt. Ja, vad är det här för någonting då? Det här är äldsta grabbens bil. Det är en 75as Firebird Formula 400 som vi har köpt in och egentligen har vi inte gjort något annat än att vi har bara kört med han i, är det 3 somrar vi har haft han kanske? Något sånt. Väldigt trevlig bil, lite småtrimmad, pigg. Fantastiskt trevlig att köra. Det här är äldstgrabbens Oldsmobile 49, inköpt i sommar. Det ska bli en custom. Vi ska sänka taket på den. Det blir väl bland det första vi ska göra. Och planen på den här är ju då fimpa stolparna
Och så kommer vi att kapa och gå ner här mot skärmen. Och så kommer vi att kapa upp han hela vägen bak, förbi bagageluckan ända ner i bakplåten. Och så kommer vi att börja taksänkningen redan här bak. Så vi vik fram och ner hela bakpartiet. För jag vill behålla den här fantastiska linjen som den här bilen har. Så det här kommer att bli en stor utmaning, men vi ser fram emot det. Vi hjälps åt, så jag tror det här kommer att bli jättebra. Det här är ett köp som dök upp plötsligt, blev det bara. Det är en 57 skeva 210 fyrdörrars. Vad jag föll för egentligen med den här bilen, det är den fantastiska patinan och färgen som är på den. Planen med den här är när jag nu kommer och ska ta itu med den här. Det här är långt fram i tiden. Den ska rostlagas, det ska bytas golvet i den. Golv och trösklar är sopslut, så är det någon som har golv och trösklar till en sån här 57 så kan jag vara intresserad. Sen stuket på den kommer att bli, det blir ingen originalbil. Jag ska bredda hjulhusen på den bak inåt. Kanske om det blir någon fyrlänk på den, jag vet inte. Motormässigt har jag köpt en 5,7 liters Hemi. Nyare, modernare Hemi som ska i den. Så att det kommer absolut inte att bli någon originalbil. En patinerad bil med lite busstuk. Det är så det är tänkt. Det här är då ett projekt som jag inte hade räknat med, utan det var en grej jag ramlade över. Alltid velat ha en Diamond T 30-40-tal. De kallar det för lastbilarnas Cadillac på 40-talet. Det är mycket, ja men det är kromlister, lite art deco-stil på de här bilarna. En svensksåld Diamond T, vilket innebär att det är trähytt som är plåtklädd. Träet fanns kvar när vi hittade den, men i väldigt dåligt skick. Och det kommer att bli så jag bygger en stålstomme och vi kommer att bygga allt utom torpeden blir nytt på hytten. Plåten fanns kvar men var i jättedåligt skick på hytten. Den förmodligen blästrad och stått ute så att den var väldigt tunn och rostig. Torpeden är i bra skick, den finns det egentligen ingenting att anmärka på. Då den är svensksåld så stämmer man inte riktigt utseendemässigt med de amerikanska hytterna. Så att jag kommer bygga den här mer åt det amerikanska hållet. För det är utseendet jag gillar. Han har bland annat delad framruta, raka rutor delad som ska vara öppningsbara. Har egentligen bara börjat på han. Jag har gjort en enkel jigg bara för att veta vars ramen ska vara. Det är bara en träjigg. Och så har jag börjat plåta upp och gjort tröskelplåtar. Jag har gjort själva strukturen under och så har jag börjat på att göra B-stolparna på den. Rutramen det var obefintligt. Det fanns varken plåt eller trä kvar. Det här är då alltså ombyggda sidorutramar från Volvo 142. Och det här är ju, om man ser till oss, det här är lite våran byggstil. Vi letar och ser det vi behöver och så anpassar vi oss och så får vi det till att fungera. Jag hade mycket funderingar runt framrutan här. Vad ska jag använda? Vad fungerar? Hur ska jag göra? Och till slut gick jag upp i vårat kallförråd som vi har ovanpå det andra garaget. Och där har vi en del gamla bilar ståendes och efter mycket fram och tillbaka så kom jag på att sidobakrutorna på 140 den blir jättebra. Sen får vi se hur långt fram den här kommer att gå nu. Den här är ju ett projekt som jag har tagit in på grund av att Cadillacen står stilla. Jag saknar lite delar till den som jag behöver för att gå vidare. Jag har inte beslutat riktigt hur jag ska gå vidare så att då gör jag det här medans istället. Vilka roliga projekt. Ja, tack. Finns att välja. Bra bredd här. Vem blir klar först nu då? Ja, det är nog 140 eller 240. Det beror på vem som lägger mest timmar. Inte nu i sommar, men nästa sommar hoppas jag rulla 140. Nej, får vi se. Man får väl komma tillbaka då när det blir färdigt här. Det tycker jag. Ja.
Får vi säga på återseende då. Jajamän. Det gör vi. Ha det gott. Hej då. Hej hej!